Och säga välkomna till rådsmöte 2014 med fysioterapeuterna. Jag heter Stefan Götterdahl och jag är förbundsordförande i fysioterapeuterna. Fack- och professionsförbundet för Sveriges fysioterapeuter och sjukgymnaster. Och jag säger välkommen till dig som är förtroendevald som finns här på plats. Men också till dig som följer inledningen av rådsmötet via vår sändning på webben. Och förstås till våra medverkande på plats. Jag hoppas att vi ska få bra och givande dagar. En kraftsamling både för det här valåret 2014 när vi ska påverkansarbeta. Och fram till nästa kongress som äger rum 2016. Vi har ju faktiskt kommit halvvägs i vår mandatperiod nu. Till det här rådsmötet så samlas företrädare för alla råd inom fysioterapeuterna. Till en kraftsamling där det handlar om professionsråd, distriktsråd, förhandlingsråd, företagarråd, etiskt råd, vetenskapligt råd, studentstyrelse och framtidsgrupp. Och tillsammans med förbundsstyrelsen och vårt kansli så utgör vi som finns här nu en kärna i vårt fack- och professionsförbund fysioterapeuterna. Och du som vill följa, kommentera eller ställa frågor på sociala medier så går det utmärkt under hashtaggen fysrad. Och det gäller såväl den som finns här som den som lyssnar på webben. Fysioterapeuters insatser är självklara för hållbar hälsa och välfärd. Det är vårt förbunds vision men också temat för det här rådsmötet. Och därför känns det både roligt och angeläget att våra första medverkande är två av våra ledande politiker inom svensk hälso- och sjukvård. Socialminister Göran Hägglund, Kristdemokraterna, och Lena Hallengren, vice ordförande i socialutskottet i riksdagen och talesperson för Socialdemokraterna i hälso- och sjukvårdsfrågor. Först ut är Göran Hägglund, som tyvärr inte kan vara på plats fysiskt eftersom hans parti har kommun- och landstingsdagar och samtidigt 50-årsfirande i Göteborg just nu. Istället så har Göran skickat en videohälsning till oss. Hej då. Jag hade ju önskat att jag skulle kunna få vara med er idag, men tyvärr så behöver jag vara i Göteborg på en för partiet väldigt viktig dag. Men jag hoppas att ni får en givande, intressant, lärorik, entusiasmerande dag som är ert rådslag. Ni vet att jag tycker att ni är en otroligt viktig yrkesgrupp som spelar en väldigt stor roll och kan spela en ännu större roll för hälso- och sjukvården i Sverige. Lycka till! Det kändes som det var långt från Göteborg där på webbsändningen. Så. Men vi är glada för den hälsningen. Och då gäller det att byta bild. Och då är det dags att säga välkommen till Lena Hallengren. Och Lena, du finns hos oss fysiskt i lokalen och det är vi väldigt glada för. Välkommen upp på scen, Lena. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket för inbjudan. Och det är ju alltid roligt att vara någonstans där man känner till och känner igen åtminstone några här på första raden och träffat er förut. Grattis vill jag säga till namnbytet sen vi sist sågs. Lite delaktig känner mig det, även om det är ni själva som har drivit på. Ni har gjort under betydligt längre tid vet jag än vad jag ens en gång har jobbat med sjukvård och socialpolitik. Det är ju valrörelse och det kan man känna lite olika än för. Om man är medborgare och väljer så kanske man tycker att det kan nästan vara lite, till slut blir lite för mycket. Man kanske tycker att det liksom blir lite käbbel. Man kanske känner sig lite, ja, man måste liksom sätta sig in i allting vad som man vill eller inte. Är man politiker så tycker man att det är liksom politikens OS på något sätt som vi håller på och laddar inför. Men framförallt så tycker jag man ska göra som ni har gjort. Ta vara på tillfället och windows of opportunity som man brukar säga så fint. Och påverka politiken. Därför att om det är någon gång som vi är än mer lyhörda än någonsin så är det också när vi alla funderar på hur ska vi nu påverka, hur ska vi lägga upp våran politik de kommande 4 åren.
Det är klart att vi har en idé och en vision som är mycket längre än 4 år. Men vi söker ju ett mandat av väljarna, alla politiska företrädare, för de kommande 4 åren. Och då ska ni ta det tillfället i akt och se till att föra fram era synpunkter, påverka så mycket som möjligt, få oss att lova så mycket som möjligt i alla fall, lova sådana saker som vi också sen står för. Och ni, jag vill också gratulera till att ni finns inom topp 3. Därför att det är ju ändå så att ni verkar inom segmentet sjukvård, och det är topp 3 i politiken. Det är jobben, det är utbildning och det är sjukvården. Välfärden säger man, men man menar faktiskt sjukvården när man liksom bara skrapar lite på ytan. Och det är klart att jobben är själva förutsättningen för att vi ska ha ett välfärdssamhälle. Alla människor har rätt till ett arbete för att försörja sig själv, för att ha en social tillvaro, för att kunna utvecklas, för att känna att man bidrar, man är en del av samhället och samhällsutvecklingen. Men ska man hantera jobben så måste man också hantera utbildningspolitiken, för att Sverige utvecklas ju med kunskap. Det gäller inte minst unga människor som ska ut i arbetslivet och konkurrera och som behöver ha den kunskap som krävs, som arbetsgivaren efterfrågar, men också som krävs i ett internationellt globalt, i en internationell global värld. Men som en grund för allt detta så vilar ju faktiskt en god hälsa. Det funkar inte att plugga med några goda resultat. Det går inte att prestera bra på jobbet om man inte i grunden har en god hälsa. Och i Sverige så ska man väl ändå säga att vi har en väldigt bra sjukvård. Vi har bra medicinska resultat när man jämför internationellt. Men det betyder ändå inte att vi inte kan vara oroliga både på kort och lång sikt. Att vi inte tycker att det finns både kortsiktiga och långsiktiga utmaningar. Och de kortsiktiga utmaningarna är ju ibland diskussionen om köer, om tillgänglighet, om bemötande. Det är jätteviktigt. Men det är inte målet för svensk sjukvård att vi ska ha korta köer. Det är inte målet för Sverige att vi ska ha ett bra bemötande för sjukvården, utan det är liksom, det är en liten bit på väg. Men på lång sikt så handlar det om att vi ska ha den här goda hälsan. Den ska vara jämlik. Alla har rätt till en god hälsa. Men på lång sikt handlar det också om hur vi ska behålla den här topppositionen. Hur ser vi till att människor har goda förutsättningar för en god hälsa? Hur får vi innovation i sjukvården till exempel? Och då tänker jag att den där höga kvaliteten som vi redan idag har, den skapar ju också förväntningar. Vi vill ha en fortsatt hög kvalitet, helst ännu högre kvalitet, helst ännu bättre medicinska resultat. Och det är inte hur enkelt som helst om man funderar lite grann över den demografiska utvecklingen. Och då tänker jag både på att allt fler blir allt äldre, har lyckan att leva många friska år som äldre. Men det handlar också om att vår livsstil faktiskt har förändrats om vi tittar en tid tillbaka. Vårt arbetsliv ser annorlunda ut. Och ska vi ha de där goda åren, ska vi leva långa friska liv, ja, då krävs det rätt mycket förändringar. Om det kunde vara så att vi kunde använda pengarna lite mer effektivt, om det kunde vara så att vi minskade kostnaderna för äldre i sjukvården till exempel, så skulle ju ingen förlora på det. Varken det gemensamma och framförallt inte den enskilde som behöver mindre vård. Men om behoven ska minska så måste vi förebygga, vi måste in tidigt, vi måste ha fungerande vårdkedjor. Vi måste samverka. Och för att få den här för den är inte särskilt optimal. Man kan verkligen känna hur sjukvården är stuprörslik, hur den är byggd för att man liksom kommer in och man har en diagnos, förhoppningsvis man behandling och så åker man hem igen. Men allt fler har komplexa sjukdomstillstånd, man har allt fler diagnoser, är man äldre, man är multisjuk. Det handlar inte om att åka in, få en behandling och åka hem igen, utan det handlar om en livslång relation med sjukvården där man måste bygga goda relationer, kontakter, och där man aldrig kan lägga ansvar på den enskilde för att vården fungerar. Vi har ju beslut efter beslut kan man säga ändå i riksdagen, som tycker jag då, som socialdemokrat, att vi har liksom beslut efter beslut som ska stärka patientens makt och inflytande, valmöjligheter. Och det är inte fel, men vi får liksom inte lägga tyngdpunkten på att patienten ska göra de här valen och göra dem rätt. Därför att då är inte jag säker på att det blir vård efter behov, som faktiskt är det som vi är överens om, som faktiskt är det som medborgarna mer eller mindre har beställt av politiken. Man betalar skatt och man förväntar sig vård efter behov. Och då kan man inte säga att ansvaret vilar på den enskilde.
Man ska ha ett medbestämmande, man ska ha ett inflytande. Man är allt mer kunnig om sin sjukdom, om olika diagnoser. Man är ofta med en patientförening om man har en kronisk sjukdom. Man lär sig väldigt mycket och det blir mycket bättre resultat om man själv är delaktig. Men allt mer ansvar måste vila på professionen. Att faktiskt sy ihop lösningarna. Att se till att vara den som lotsar patienten i vården. Och då är det inte bara liksom primärvården som ska se till att man får en remiss och sen ska man få en behandling och så åker man hem. Utan det är ju där som bland annat ni kommer in. Se till att den här vårdkedjan blir längre än det där mest uppenbara sjukvårdiga. Att vi faktiskt skapar vårdkedjor som innehåller både det förebyggande och det behandlande och det rehabiliterande. Och se till att vi faktiskt håller ihop vården för att använda resurser effektivt. Inte minst, men för att minska lidandet hos den enskilde och se till att man, om man nu vill vara riktigt effektiv, kommer tillbaka i arbete, kan fortsätta sina studier. För det där med hälsa är ju tyvärr inte jämlikt fördelat i Sverige. Det är ju inte så att alla har lika förutsättningar för en god hälsa. Och det stärker mig ytterligare i att det inte heller är det individuella ansvaret, utan man kan ta individuellt ansvar, man måste ta individuellt ansvar. Och jag tror att väldigt många också vill ta ett individuellt ansvar, men det är inte alltid så enkelt. Så det samhälleliga uppgiften blir ju att se till att vi skaffa oss verktyg för att vi verkligen har en jämlik hälsa. Och då handlar det om, tror vi, jämlikhetskommissioner som tittar på hur man faktiskt åstadkommer en jämlik hälsa. För de viktigaste faktorerna som spelar in, det är socioekonomi, det är utbildningsbakgrund. Och då löser inte sjukvården frågan om jämlik hälsa. Utan då handlar det om utbildningssystemet. Och det handlar om hur arbetslivet ser ut. Det handlar om företagshälsovården. Men det handlar också om bostadspolitik. Det handlar om hur vi bygger vårt samhälle. Så den jämlika hälsan spelar ni en väldigt viktig roll för. Men överhuvudtaget så är naturligtvis en jämlik hälsa en samhällsfråga. Eftersom det då närmar sig val så får jag ju ofta frågan, vilket är det viktigaste? Så får man helst, ska man säga, en sak. En som är den viktigaste liksom. Och det är väldigt svårt att säga en sak. Så jag tänker säga tre eller fyra. Men jag tycker det är ganska begränsande då för att vara politiker och prata hela sjukvården. Dels så tror jag det är viktigt att inse att vård kostar pengar. Sjukvård kostar pengar. Även om vi lyckas förebygga och minska kostnader så vet ju vi att med en åldrande befolkning så kommer vård att behövas. Och om det behövs mer vård till fler människor så ökar kostnaden. Och då är min enkla slutsats att då måste vi använda de resurser vi har effektivt. Och vi måste se till att det finns resurser. Vi kan inte sänka skattetrycket fortsatt. Därför att då urholkar vi resurserna för framtiden, för välfärden. En annan väldigt stor utmaning handlar om kompetensen. Vilka yrkesgrupper kan man väl säga är det egentligen som vi har brist på. Jag har nog inte varit hos någon profession än i vården som säger att nej, men vi är så välförsedda. Vi behöver inga fler. Utan alla har egentligen jättebrist och stora pensionsavgångar. Och till viss del så stämmer ju det. Därför att alla ser ju framför sig liksom ökade behov. Och man ser framför sig äldre kollegor som ska gå i pension. Och alla som utbildar sig till ett vårdyrke finns ju inte alltid i vården, utan man gör naturligtvis alla möjliga saker. Och vi har sagt att vi skulle behöva ha någon typ av kompetensdelegation. Där vårdens aktörer, arbetsmarknadens parter, ihop med staten och huvudmännen faktiskt gör sitt allra bästa åtminstone för att skaffa sig en bild av hur ser kompetensbehovet ut på lite längre sikt. Vi brukar säga att när det gäller energibehov, då ska vi liksom sätta oss och så ska vi försöka se om 15-20 år fram, vilket energibehov har vi då? Och när vi tror att vi har den bästa tänkbara prognosen för detta så ska vi bestämma oss för vilka energislag vi behöver och vilken omfattning. Jag kan inte tycka att skillnaden är så där väldigt stor när det gäller kompetensen i vården till exempel. För 21 landsting och regioner gör sitt allra bästa. Men det är inte lätt att sitta i ett landsting och försöka se till att täcka behoven idag och i framtiden. Man har inte ett eget universitet och har man det så bestämmer man ändå inte vilka olika inriktningar det ska vara. Och även om man har det och även om man betalar för att professionen ska utbilda sig inom olika specialiteter så är ju ingen livegen utan då går man över landstingsgränsen eller flyttar eller slutar yrket. Så att vi behöver liksom ta ett gemensamt ansvar. Så resurser är viktigt, personal är viktigt. Det är också viktigt att vi hittar den här samverkan, att vi får fungerande vårdkedja, att vi liksom inte splittrar upp vården. Att vi inte fortsätter med ersättningssystem som belönar liksom väldigt enstaka delar som får, alltså det finns ju skräckexempel som innebär att man faktiskt belönar ett läkarbesök. Och då är inte det så att vården sitter och tänker att vi ska ha mest pengar så nu ska träffa läkaren. Men undermedvetet så blir det ju så när man också ska få ihop en budget.
Och någonstans så är det ju rätt och riktigt av professionen att tänka så, därför att vi vill ju styra. Det är därför man har sagt att man ska få betalt efter läkarbesök. Och det är därför vi inte ska säga att det är just läkarbesök. Vi ska målstyra verksamheten och tala om vad det är man ska åstadkomma. Och sen ska varje profession göra det som man är bäst på. Och det där är lättare sagt än gjort, jag inser det. Men någonstans måste man bestämma sig för vilka av de här svåra vägarna som man ska ge sig in på. För det är inte lätt att styra vården oavsett hur man gör. Men man måste styra den mot fungerande vårdkedja. Man måste styra den med insikten om att de som har utbildat sig länge, de som är proffs, faktiskt kan rätt mycket om sin verksamhet. Att de ska känna en tilltro, att de förväntas ta beslut i vardagen för att hela tiden göra den bättre. Att man drivs av att mötet med patienten, brukaren, med den människa som står framför en, att man vill göra sitt allra bästa. Och det måste vi hitta olika former för, och vi tror att vi kan göra mycket av det där tillsammans i professionen. Vi har ju också sett som många andra att det är ganska mycket administration i vården. Och många gånger är det bra. Det är jätteviktigt att vi har statistik, att vi har kvalitetsregister, att vi vet vad som händer. Men man måste ju fundera varje gång om liksom hur är nyttan av att införa denna administration kontra, eller vad får vi ut av detta? Och då kan det vara så att professionen kan ju uppleva att ja, men det här är jätteviktigt för att vi ska kunna göra och för att jag ska kunna göra ett bra jobb. Eller så säger politiken, för oss är det väldigt viktigt för det där påverkar hur vi ska styra vården. Eller så säger forskningen, det där är alldeles avgörande för att vi ska utveckla vården, för att vi ska kunna ha riktigt och bra underlag för att kunna komma med nya innovationer. Men ändå måste man ju begränsa sig och känna att det där är verkligen tillräckligt och nog det vi gör. Och ska man minska administrationen, då kan man inte bara liksom dra ett streck över 25%, utan då får man liksom gå igenom systematiskt verksamheten. Det tror jag att man kan göra på nationell nivå i en vårdrevision, men vi tror också att man kan göra det ute i landet, i landsting och regioner. Och jag vet att man har börjat i Sörmland och bestämt sig för att man ska försöka göra en genomlysning, och det kommer säkert fortsätta. Men det handlar inte bara om att ta bort återigen administrationen, utan det handlar också om att man ska göra rätt saker. Och det kanske till och med är så att det saknas yrkesgrupper ibland. Vad säger ni om det? De borde kunna göra lite mer. Och eftersom jag är här så säger jag att det är bland annat fysioterapeuter som saknas. Men det är också läkarsekreterare som saknas. Och ibland är det faktiskt en kurator på skolan som saknas. Så att det gäller både att se vilka yrkeskategorier finns det. Jag vet inte om ni känner till att på 10 år så har var fjärde undersköterska försvunnit. Det är klart att uppgifterna har inte bara försvunnit, de läggs ju på någon annan. Om andelen specialistutbildade sjuksköterskor minskar från 70 till 45%, så är det klart att det också påverkar vården. Så att jag var på Yngre läkarens förening här för inte så länge sedan, och så dristade jag mig till att säga att det är ju ändå så att läkarna må ju ha en lång utbildning, men de är ju inte bäst på allt i vården. Och det står jag för, därför att ha en lång utbildning, det är en sak, men den är ju ändå inriktad mot någonting. Så om läkarna då gör sitt och sjuksköterskorna sitt och undersköterskorna sitt och fysioterapeuterna gör sitt och läkarsekreterarna gör sitt, då kan man säkert nyttja de befintliga resurserna också på ett mycket bättre sätt. Nu tappade jag lite grann mitt manus här, så att jag ska bara återgå och inte glömma bort att säga att med det sagt då, så att proffsen ska vara proffs, att vi ska ha resurser så att det räcker. Att det finns en gemensam syn om vilken personalrekrytering som krävs. Vilka ambitioner vi har helt enkelt. Så man kan ju naturligtvis ha en vision om att så här mycket personal ska vi ha. Så får man ju sätta sig ner och fundera på, är det rimligt? Kommer vi nå dit på 10-15 år? Eller var ska vi liksom lägga en ribba som alla tycker är både rimlig och realistisk? Och sen får man ju ställa krav utifrån det. Den jämlika vården ska ändå säga någonting mer om, därför att där tror jag att ni har en väldigt viktig roll att fylla. Eftersom den jämlika hälsan inte är jämlik fördelad. Ni har säkert hört det när man talar om ökad medellivslängd och vi lever allt längre, så gäller ju inte det alla. Utan kvinnor som bara har grundskoleutbildning till exempel, de har inte fått någon ökad medellivslängd. Så det är inte sådär att alla bara får det bättre. Och frågan är då, hur ska vi kunna ta steg och se till att vi får en mer jämlik hälsa? Man faktiskt har inte alla rätt till en god hälsa? Och jag tycker det. Och jag tycker inte man bara kan säga att det är individens ansvar. Så att de här fungerande vårdkedjorna, vi har valt att beskriva någonting som vi kallar för patientkontrakt. Lämpligt nog hämtat från Kalmar där jag kommer ifrån. Och Stefan kan ju känna lite mer skyldig till detta. Ja, men det är liksom ett sätt att försöka säga att patienten har ett ansvar, men vården har också ett ansvar för att säga att det är det här vi lovar varandra egentligen.
Och när man kommer till vården så är det klart att kommer man dit och så ska de kolla halsen så åker man hem igen. Då behöver man ju inget patientkontrakt. Men många, och för de flesta som vården möter, så har man liksom, man har många besök och man har en svår diagnos som behöver någon att prata med. Att man har vårdlotsar som fungerar, det är ju en sak. Men det är ju bara ett någon slags symptomlindring på att det är himla krångligt. Det bästa vore att det verkligen fanns kontaktsköterska eller andra personer som ser till att sy ihop den här vårdkedjan. Jag tycker sådana här typexempel på hur man man kommer liksom och så får man en diagnos och säger att man behöver en remiss till röntgen. Och sen så säger jag, då kan du gå hem så kommer det komma en tid till dig. Och sen går det något papper iväg och sen skriver de en tid och så skickar de hem den. Och så kommer man hem och sen efter 3 dagar när man har gått och väntat så kommer det brevet. Och så kan man inte den tiden så då ringer man och ändrar den tiden. Istället för att när man är där så säger man, du behöver en remiss till röntgen. Vi ska ringa och kolla här nu. Just det, du skulle passa dig imorgon 4:00. Ja, det gör det. Så åker man hem. Vem vann någonting på det där första skedet? Och det där är ju bara ett exempel av hur många som helst på hur man kan göra vården så mycket bättre och smidigare. Och det känns bättre för den som har fått ett svårt besked som ska åka hem. Men man får också, tanken är att det är patientkontakt och så säger någonting om hela resan. Alltså det här kommer att innebära allt ifrån mötet idag till rehabilitering. Man kan inte ha datum på allt, men man vet ungefär hur det kommer att se ut. Och det gör att man har så mycket lättare att hålla sig till den här processen. Vinster i vården pratar sig så väldigt mycket om. Och först tänkte jag ska inte säga någonting om det. För när jag satt och skrev vad som var viktigt så var det inte det som slog mig först. Men det kanske ändå någon som sitter och funderar. Jag tror bara man ska tänka att det är liksom, det är ett symptom på hur engagerade vi alla är i Sverige av att vi har en solidariskt, gemensamt finansierad, i det här fallet sjukvård. Där vi avsätter medel, vi avsätter skatt. Som ska gå till vård, och då ska det inte gå till massa andra saker. Och sen är det minsann ingen lätt lösning att fundera på hur ska man garantera det då som politiker. Ja, dels så kan man naturligtvis ställa tuffa krav innan någon får etablera en verksamhet. Man ska också vara noga med vilka kvalitetskrav man ställer upp. Det ska finnas en öppenhet så att både professionen känner att man, och medlarfrihet, så att både professionen känner att man ska medla när någonting är fel. Människor utifrån kan följa det, politiken kan titta på det, media kan granska. Men det handlar också om att följa upp hur resultatet ser ut. Och någonstans så kommer man aldrig kunna garantera hur varenda krona används. Problemet med att förbjuda vinst, som jag ska faktiskt erkänna i magen så känns det ju faktiskt ganska rätt. Så är det ändå så att dels finns det väldigt många bra aktörer som inte är landstinget. Som gör ett jättebra jobb och de vill vi behålla. Och de allra flesta drivs inte av att man ska gå med vinst. Men det är klart att man måste göra det. Vilken verksamhet liksom driver man med underskott? De finns ju inte. Men problemet är att för den som verkligen vill så finns det 1001 sätt att plocka ut ett överskott. Som aldrig syns på sista raden. Och det är liksom det vi måste komma åt. Vi ska ha seriösa aktörer som ingår i vårdkedjor. Som känner att man är med och bidrar. Om jag bara avslutar med att säga att vilken roll sjukvårdspolitiken sen kommer spela liksom i själva valrörelsen. Vi pratade om det utanför, hur lång är valrörelsen egentligen? Och den har ju visst har den börjat, men det är ju absolut ingen kulmen än. Utan någonstans de sista 3-4 veckorna före valet så lär väl alla känna och märka och se affischer och sådär. Och vilken roll som sjukvårdspolitiken egentligen kommer spela, det vet man ju egentligen inte riktigt. Att skolpolitiken är liksom topp ett hela tiden, det har inte undgått någon. Men det kan ju vara, titta tillbaka på de val som har varit. Det finns ofta olika händelser som inträffar som gör att en fråga helt plötsligt blir väldigt aktuell och liksom är på allas läppar. Så att, vi vet inte, men en sak är att man diskuterar sjukvården kommer absolut inte tappas bort. Men exakt vilken roll den spelar, det bestämmer egentligen inte politiken, hur mycket valstrategi vi än gör, utan det bestämmer verkligheten. Så får vi se. Lycka till med era dagar. Nu ska vi se. Nu vill det sig inte riktigt. Micken åker av och plasten sitter kvar. Men det är väldigt hjärtligt menat, Lena. Ja, tack. Stort tack. Och du ska få någonting mer också. Det är nämligen så att en valrörelse, då behöver man liksom kunna röra på sig. När du rör på dig, du känner igen den här, va?
Man kan ha den liksom på lite olika sätt och sådär. Och du får en förstås en som är helt fräsch. Då. Tack så mycket. Så tänker vi att du kommer att stå fysioterapeuterna på dig när du pläderar i valrörelsen runt om i det hela. Sådär. Man vet aldrig. Nej. Tack. Och jag vet att du flög upp för att komma till oss och du ska flyga tillbaka ganska snart. Ja. Om en stund kommer du att lämna. Vi är glada så länge du är kvar. Ja. Ja. Tack Lena. Jag glömde en sak och du kommer att få ett särskilt ex av det här. Jag kommer snart att presentera ett valmanifest för fysioterapeuten och det borde vi skicka med när vi har politik på plats. Så du får den här också. Det är dags att byta bild. Tror jag. Nej, inte riktigt. Så är det. Nu släppte jag ner dig från scen helt och hållet, men du har fortfarande mic på Lena, va? Du stängde av den, då ska jag be att du sätter på den igen. Det är nämligen så att vi hade förberett, Helena Pepa och jag har förberett ett par frågor. Vi tänkte liksom sådär, någonting, nu slapp du ju undan väldigt lätt här. Sådär. Jag kände det. Ja, alla glada sådär. Ja. Men jag hade kanske någon fråga som vi hade tänkt då. Den första frågan som jag ville liksom fila lite på, det är att nu görs ju en satsning på de personer som har långdragna besvär som staten har valt att kalla kroniker. Vi pratar inte om kroniker, men nu satsningen kallas ju kronisk för de som har kroniska sjukdomar. Och då vet vi att vi utgör en väldigt viktig grupp som fysioterapeuter och sjukgymnaster i den delen. Och för många patienter så är fysioterapeuten livsviktig. Den viktigaste personen varje dag när det är en sån här, man har det åkomman då kanske sådär. Och då är det ju så här, apropå valet sådär, om du blir socialminister, vilket vi inte vet, men om du blir det, hur kommer du se på den här satsningen som någon annan har dragit igång? Och hur ser du på fysioterapeuters roll i det här? Sitter kvar, det är okej. Du får sitta kvar, ja. Absolut. Ja. Ja, det är framförallt din första halva av frågan där när någon annan har dragit igång det. Det är ju en tendens i politiken att man liksom kastar allt sånt. Och det tror jag är väldigt oklokt. Vad jag förstår så kommer det säkert kunna bli bra. Och det gäller att det får göras långsiktigt också, att man inte gör det. Det drog ju igång här nu årsskiftet eller någonting sånt. Så att det är ju väldigt nytt. Nej, men vad jag förstår så är det ett bra arbete. Och det tror jag är väldigt klokt att det fortsätter. Och jag utgår från att ni är med i arbetet. Ja, så är det när regeringen drar igång saker så vet oppositionen väldigt lite om det. Så att ni vet säkert mycket mer om det arbetet hur det ser ut än vad jag gör. Men det finns ingen anledning att avbryta det, tror jag inte. Nej, tack, det var klart besked. Fortsatsningen kommer att fortsätta om du tar över. Och fysioterapeuter kommer att ha en viktig roll i den. Så tolkar jag det. Om de har det idag så kommer de fortsätta ha det. En annan sak, så här sa du när du var på vår förbundsstyrelse i augusti. Då skrev du att du har lämnat mötet med sjukgymnastens förbundsstyrelse, snart fysioterapeuten, med känslan av att jag borde blivit sjukgymnast. Det där har ju påminnt dig om några gånger och vi tyckte det var rätt lysande skrivet. Så där. Vad var det som fick dig att skriva så? Och vad kommer du skriva efter idag? Retweeta mig själv kanske. Nej, men som person är jag rätt mycket så att jag blir väldigt liksom engagerad om jag besöker olika aktiviteter, mötesplatser, träfforganisationer som själva är positiva och engagerade. Och jag kan känna att vården många gånger kan vara lite tungt och det kan vara, ja, men det är ganska utmanande om man möter människor som har svåra situationer, patientorganisationer som jobbar på väldigt bra men som liksom har en ganska tuff utgång, ganska svår utgångspunkt ändå. Men jag tyckte att ni var positiva och det kändes som liksom att få komma in och jobba med liksom ändå liksom det friska i vården. Det var ett kul och annorlunda perspektiv. Pia Sundhage brukar säga att man är varandras miljö och ni kan ju vara väldigt bra inslag i det där i sjukvården, så tänkte jag. Det tycker jag var ett trevligt svar. Tack så mycket. Därmed ska jag släppa dig, du ska inte behöva ha fler frågor. Men nu ska du få se hur det går till när fysioterapeuter och sjukgymnaster träffas. Då är det sällan stillsamt. Det är nämligen så att vi håller på att sitta ihjäl oss i världen. Eller hur, Marie? Det var Göteborg då. Där sitter vi inte. Nu får ni ställa er upp. Då ska vi bli glada, eller hur? Det blir 15 och 3 minuter för att den avgivar. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to
You know, move it nice and sweet and sassy. All right? Woman, you cute. And you don't need no makeup. Original cute body makeup on my body. Ja, så där gör vi hos oss, Lena. Och det är kanske någonting som, vem vet, det kanske är ett av de koncept vi kommer att sprida över världen. Det sits nämligen alldeles för mycket och vi har en unik möjlighet att kunna göra någonting åt det. För det här är vi proffs på. Detta också. Där fysioterapeuter finns, där är det rörelse. Och då säger jag välkommen upp på scen till viceordföranden i fysioterapeuterna, Helena Pepa. Och medan du sätter på... Du får tonprata lite. Ska jag tondroppa lite? Ja, det ska jag göra. Hur man nu gör det. Tomprata, sa jag. Tomprata. Ja. Hej allihopa. Vilket härligt gäng. Helena Pepa heter jag och är viceordförande den andra mandatperioden. Jag har varit i en period förut och sen har jag suttit i förbundsstyrelsen ytterligare en period innan. Det här är ett spännande möte i år, tänker jag. Det är, hälso- och sjukvården står väldigt mycket på agendan och många frågor är våra. På hemmaplan så är jag verksamhetschef på sjukgymnastkliniken på sjukhuset i Örebro. Och jag har mycket markkänning hur det är hos oss alla. Och att det är nu som vi kan vara med i väldigt många frågor. Och också att vi väljer att säga hälso- och sjukvården. Att vi jobbar med vårt eget språkbruk så att det inte bara är sjukvården. Med den inledningen så tänkte jag att vi går vidare. Så tycker jag också. Det låter bra. Och då är det så att det har gått nästan 2 år sedan förbundets nya vision antogs på kongressen 2012. Fysioterapeuters insatser är självklara för hållbar hälsa och välfärd. Och vi har under det senaste året fått uppleva väldigt mycket flow i vår verksamhet. Själv har jag konstaterat det genom att jag har träffat väldigt många av er och jag har rest runt i hela vårt avlånga land och besökt i princip varje del. Och det har varit väldigt inspirerande och lärorikt. Och då ser jag också att dels är de frågorna, fysioterapeuter och sjukgymnaster är väldigt viktiga i de frågor som är aktuella, precis som Helena sa. Och det är också så att det händer väldigt mycket runt om där. Och det är också så att vi blir allt mer uppmärksammade i samhället och efterfrågade som förbund, vilket är roligt. Men det räcker inte. Fortfarande används inte den kunskap som fysioterapeuter och sjukgymnaster har tillräckligt mycket. Trots att vetenskap och beprövad erfarenhet visar att fysioterapi är förstahandsinsats vid många tillstånd, så är det ändå inte så att fysioterapi är det självklara valet. Patienten får inte tillgång till den kunskap de har rätt till. Och varför? Vi tror att det saknas tillräckligt med kunskap om vad fysioterapi är och vilka möjligheter det ger för hälso- och sjukvården och för samhället. Nyligen kom en rapport från WHO som befäste att fysisk inaktivitet är en av de största riskfaktorerna för undvikbar död. Mer än 3 miljoner människor dör varje år på grund av fysisk inaktivitet. I Almedalen förra året så lyfte vi från förbundet åter begreppet fysioterapi och fysisk aktivitet, den bästa medicinen. Något som är välkänt av alla som är här på det här rådsmötet med allting där man i första hand kan använda fysioterapi och ska. Vi närmar oss nu val, som Lena Hallengren sa. Och där utgör välfärdsfrågorna med skola, hälso- och sjukvård och omsorg en mycket viktig del. Fysioterapi utgör en möjlighet inför de utmaningar som välfärden står inför. En av vår tids största globala utmaningar är de levnadssjukdomarna kopplade, alltså sådana sjukdomar som är kopplade till hur vi lever. Diabetes, högt blodtryck, fetma, smärta från rörelseorganen, stroke och cancer är exempel på några av de sjukdomarna som ökar snabbt. Och för samtliga är fysioterapi som fungerar både förebyggande och behandlande en stor möjlighet. Vi anser att det behövs ett kunskapslyft för fysioterapi och fysisk aktivitet. Och vi tycker att det ska finnas med i alla partiers valprogram. Och därför så lanserar vi idag det som jag nyss lämnade över till Lena Hallengren.
ett valmanifest. Förbundsstyrelsen fattade beslut om det här för en vecka sedan drygt, men vi väljer att presentera det här och nu. Och i det här, valmanifestet står det fysioterapeuter som första instans. Vi anser att alla patienter med problem i rörelseorganen direkt ska hänvisas till en fysioterapeut som första instans inom primärvården. Det finns goda exempel på det och mycket passande så i vår tidning Fysioterapi som kom ut igår. Jag får ju se till att Lena får med sig också. Det finns ett stort reportage ifrån Brahehälsan i Skåne. Där man har en väl fungerande, där det finns bra exempel på, där man slussar patienten direkt till en fysioterapeut. Vi anser att alla landsting bör utreda olika mottagningsmodeller som stärker fysioterapeutrollen som första kontakt för patienter som söker primärvård med besvär från rörelseorganen. Ett första steg är att få in de här skrivningarna i landstingsplanerna. Det finns de landsting som har börjat med detta, men det, vi tycker att det är skäligt att alla landsting gör detta. Fysioterapeuterna vill också att specialistutbildade fysioterapeuters kompetens används inom all hälso- och sjukvård för att minska kötider och minska mänskligt lidande. Ökad samverkan och tydligare kommunikation är mellan olika yrkesgrupper leder till bättre omhändertagande av patienter med problem och smärta i rörelseorganen. Ni ser att samtidigt som jag läser upp det så sitter vår kommunikatör Peter och trycker ut ett pressmeddelande på detta. Så det ligger snart online. Vi vill också införa vårdval för fysioterapi i alla landsting. Vi vill utveckla ett ledarskap inom hälso- och sjukvården där alla professioners kompetens nyttjas optimalt. Och vi vill förbättra samverkan mellan kommuner och landsting så att de som behöver fysioterapi i hemmet eller i särskilda boenden får tillgång till det. Det är i stora drag innehållet i det valmanifest som vi kommer att fortsätta arbeta med under de här rådsdagarna och som vi kommer att fortsätta arbeta med under 2014. Förbundsstyrelsen har också antagit ett utbildningspolitiskt program under 2014. Det var en av uppgifterna som vi hade med oss ifrån kongressen att arbeta med. Vi har en lång utbildningstradition när det gäller sjukgymnastik och fysioterapi i Sverige. Och vi har också alltid haft en stark koppling mellan akademi och professionskunskaper. Och det har varit en framgångsfaktor för att ha en god kvalitet på utbildningen. Ni vet kanske att universitetskanslern nyligen reviderade eller utvärderade alla fysioterapiutbildningar som alla fick gott betyg. Eller väldigt högt betyg. Men grundutbildningen har blivit en flaskhals med stoffträngsel. Vi har idag mycket kunskaper som är nya eller utvidgade områden och som inte ryms inom den treåriga utbildning som vi har idag. I ett internationellt perspektiv så har vi också en väldigt kort utbildning. Sverige är faktiskt ett av de få länder i Europa som har en treårig utbildning. Så vi vill nu att den akademiska utbildningen ska bli 4 år och som ger en legitimation som fysioterapeut och det också i och med detta en magisterexamen. Vi vill att det ska fortsätta med masterutbildning och forskarutbildning för att fortsätta utveckla sin profession. Vi vill koppla specialistordningen och att den kopplas till masterexamen för att bli en vidareutveckling. Men det viktiga är också att vi vill att den ska bli reglerad, att den blir statligt reglerad. Någonting som inte vi ansvarar för inom vårt förbund, utan att den ska erkännas som en statligt reglerad utbildning. Vi vill också säkerställa att man får sin kompetensutveckling, vilket är ett arbetsgivaransvar för medarbetarna. Att få den kompetensutveckling som det krävs i ett snabbt ändrat yrkesliv. Kunskap idag är färskvara. För många utbildningar så är det man lär sig i termin 1 redan inaktuellt när man går ut ur sin grundutbildning. Man måste lära sig att lära och kunna fortsätta lära under hela sin yrkeskarriär.
Vi ser också att det är väldigt viktigt med inrättande av formella tjänster, av specialisttjänster och forskartjänster i den, och som är kliniskt förankrade. Det finns på några ställen i Sverige. Det kan bli oerhört mycket bättre än vad det är idag. Det utbildningspolitiska programmet kommer vi att gå in lite mera under eftermiddagen också. Det finns också att titta på vår hemsida. Det ligger i sin helhet där. Kvalitet och patientsäkerhet, det är verkligen i fokus. Det kan ni säkert hålla med om. Vi läser om det i tidningar, det pratas om på våra arbetsplatser. Det är verkligen på agendan. Det är så i Sverige, i hälso- och sjukvård Sverige, och det är också så internationellt i allra högsta grad. Det duger inte att patienter skadas eller faktiskt dör på grund av misstag som sker i hälso- och sjukvården. Bara fallolyckorna inom våra verksamheter kostar stora summor pengar varje år, apropå att göra rätt från början. Så vi menar att många av patienterna, när det gäller fallolyckor och kanske i andra sammanhang också, så är många av patienterna övermedicinerade och undertränade. Man kan fundera på varför patienterna faller, varför är det så? Vad är orsakerna om man går ner på djupet ytterligare? Det är en patientsäkerhetsfråga. Men patientsäkerhet och kvalitet lyfter egentligen först när man kopplar ihop det med arbetsmiljöfrågor. Att göra rätt från början, det är inte bara rätt för patienten, det är också rätt för arbetsmiljön. Det handlar om att göra rätt saker, att få en effektiv hälso- och sjukvård. Och det handlar inte om att vi ska springa fortare. Det handlar om att det ska bli rätt så vi inte behöver åtgärda efteråt. Det är tidsbesparande. Vi har påbörjat ett samarbete under 2013 med SKL och andra professionsförbund. Just när det gäller att knyta ihop de här frågorna. Kvalitet och patientsäkerhet och arbetsmiljö. Och vi var medarrangör för några veckor sedan i en fullsatt lokal för skyddsombud, för personalansvariga, för chefer, där de här frågorna avhandlades. Så det var en riktigt bra dag. Men vi har också startat ett nystartat råd, eller vi startar ett råd nu när det gäller patient- och kvalitetssäkerhet, och som jag kommer att åter till lite senare och presentera. Vi ska ha det första mötet i juni. Vi ser att en sån här satsning kräver att vi behöver fylla på, vi behöver ha mer kompetenser, vi behöver ha kompetenser ifrån folk som jobbar med de här sakerna i den kliniska verksamheten. Fysioterapi, det behövs i alla delar av livet. Skolan står högt upp på agendan idag, det är så, det är ingen kan tvivla på det. Och vi tycker det är självklart att det finns en fysioterapeut kopplad till varje svensk skola. Vi behöver i arbetslivet fysioterapeuter som ergonomiska experter på hälsosammare arbetsplatser. Och vi behöver fysioterapeuter kopplade till varje svenskt äldreboende. I Sverige ställer vi idag högre krav på hälsan än tidigare. Det är inte acceptabelt att behöva bli sittande bara för att det saknas kunskap om vikten av rörelse och fysisk aktivitet. Muskler som inte används försvagas. Muskler som används blir starkare och stärker livskvaliteten. Fysioterapeuters kunskap behövs alltså i livets alla skiften. Hälso- och sjukvården behöver också förnyelse. Och fysioterapi är en nödvändig del i den här förnyelsen. Vi behöver också i mycket högre grad i hälso- och sjukvården inta patientens och närståendes perspektiv. Vi måste se patienter och närstående som medskapare i hälso- och sjukvården. Det behövs ett annat tänk för det. Och likaså behövs mer samverkan inom och mellan olika professioner. Och här har vi alla en väldigt viktig uppgift. Sist men inte minst så behövs det ett nytt ledarskap. Ett ledarskap som har modet att driva förbättring och förnyelse utifrån patientens perspektiv.
och som också inser att fysioterapeuters insatser är självklara för hållbar hälsa och välfärd. Det tackar vi för oss. Tack. Och då blir det att sträcka på sig på egen hand och återsamling igen om 15 minuter.